Har ni någon hemlig last för att ni verkligen njuter av eldsflammor på bilar och wunderbaums och töntiga figurer? Eller varför blir det så här? Koks i lasten. Nej. Jag tror att någonstans ligger det lite i det. För att det är ju så att man känner... Oj, kanske kan bryta det. Min telefon som ringer. Är det att jag glömde att stänga av den. Jag med. Oj, ja, Peter. Hej Sammy. Lasse Enekrona håller just på och filmar oss nu. Peters för vi är mitt uppe i en intervju. Ja, vi håller på ett litet tag. Vad är du på hotellet? Det var ju dåligt. Kameran går. Det här med bilar med eldsflammor och töntiga figurer, det är någon hemlig last hos er, eller? Ja. Ja. Det har blivit det. Det är någon förkärlek för det här med vägar och korvmojar och sånt där. Det har vi båda. Vi gillar ju båda att köra fort som fan. Privat. Sen är det faktiskt rätt kul när man åker in i byhålor och sånt. Eller småställen heter det. Så har de ju alltid en korvkiosk där. Och där står, brukar det stå en bil eller upphottad med tonade rutor och sånt och så, som står och gasar och varvar ur några tjejer runt om. Då skrattar man. Det är faktiskt kul i sig. Varför är Ronny och Ragge så populära? Ja, dels så tror jag det är för att egentligen, om man väl lär känna Ronny och Ragge så upptäcker man att de är egentligen ganska oskyldiga figurer. De är inga såna här slafsiga odjur. De försöker vara jävligt balla killar hela tiden som du vet, fixar hur många tjejer som helst och du vet, de är hjältar i sina egna ögon. Och jag tror att folk känner igen det här fenomenet. Att alltid vilja vara någonting annat än vad man är. Att man vill alltid vara större och starkare. Det här med töntar, det går ju alltid hem också. Ja, det kanske gör. Fast det är ju inget specifikt svenskt direkt där. Utan det är ju samma sak i England till exempel. Där går ju töntar också hem. Engelsk och svensk humor är väldigt lika. Så det, visst, töntar går hem här. Men inte bara här. Men sen är det väl också att de... jag tror det här med töntar är ju att då kan vi vara ganska normala allihopa. Ju töntigare de är som vi står och tittar på, desto lättare är det för oss normala människor att vara så här normala. Jag menar, om vi nu tittar på den här karnevalen där vi är, när det helt plötsligt är tillåtet att sätta på sin peruk eller damunderkläder eller vad det är och trumma på trummor, så blir svensken ganska töntig i gemene man, va? Förstår du? Det är liksom, det är väldigt mycket i den stilen. Utomlands är man höjdare också. Vi var filmat på Gran Canaria, så vi vet. Men tröttnar ni aldrig? Hur länge kommer Ronny och Ragge att turnera? Ronny Ragges sista turnédag, det är den 28 eller 29 augusti, det är inte riktigt bestämt än. Och sen efter det så är det slut. Kommer de inte leva vidare? Nej. Vi tar liv av dem. Låter dem köra ihjäl sig i Forden. Det pökar ihjäl sig. Det är någonting. Det kan liksom inte bli så mycket mer nu. Eller mycket större kan det inte bli, Ronny Ragge. Så att då kan det bara gå ut för istället. Då känner vi att då lägger vi av innan det går ut för. Så kommer vi med något nytt istället. I vilka rollfigurer får vi se nästa gång då? Hampus och Lina. Ja, Hampus och Lina. Nej, det blir väl... Ja, det vet vi faktiskt inte. Nej. Det är fortfarande... Nu var det jag som pratade. Ja, det var det. Ja, just det. Det var. Ja, det var just det. Fortsätt med det. Nej, det vet vi ju inte. Det vet man inte. Utan det får vi se. Men hösten 94 så blir det väl något på nytt. Någonting. Vi får se vad. Men innan dess så tänkte vi nog inte synas. Vänta, säg det en gång till i micken. Innan dess tänkte vi nog inte synas så mycket i tv. Nej. Vad är det nu? Jo. Ja. Innavelsteve, alla känner alla. Tjenare, tjenare. Ja. Det här ordet pöka, var kommer det ifrån? Det är gammal Stockholmslang faktiskt. Fast det visste inte vi när vi började säga det. Utan vi hade en inspelningsledare när vi körde första omgången av Ronny Ragge. Och han myntade, han sa pöka lite då och då och sådär. Men för just det här verbet. Och det lät rätt ballt, eller lät rätt gulligt sådär. Så vi tog det, sen så var det väl du som kollade in en bok. Du kan väl berätta slang för tittarna hur det var. Det kan jag göra. Jag kollade en slangbok efter för jag tyckte att det här måste jag kolla upp. Så jag kollade upp det.
Och då visade det sig att faktiskt fanns då det där ordet. För vi vill ju inte säga knulla. Knulla vill man inte säga i tv. Nu sa du det. Beep. Oh, nej. Då sa vi pöka istället. Mm. Går du på Valium numera? Ja, okay. Lite allt möjligt. Hajlum och Valium. Ja. Ja. Men vad säger riktiga raggare när de får se Ronny och Ragge? Tjena fan! Har du med illa upp då? Nej, tvärtom faktiskt. Ja. Men det är väl ingenting att ta illa upp heller, det är ju inte det. Jag menar, vi har aldrig suttit ner så. Okej, nu ska vi se, nu ska vi göra narr av raggarna. Fy fan, kanon, jättebra. Det har vi aldrig gjort, det finns ingen ambition att göra det heller. Utan samtidigt som vi paroderar så är det ju en liten kärleksförklaring. Det var ju som vi sa, alltså, vi tycker om det här med kiosk och korv, bilar. Vi kör bägge två, kommer man över en bil och man får sladda och grejer så gör vi det. Det är ju bara så. Mm. Så att visst förstår man den här kärleken till roaden och friheten. Liksom. Jag tror att det lyser igenom. Och vi har blivit hedersmedlemmar i flera motorklubbar. Mm. Sundsvalls Cruisers är vi med i. Österåkers motorklubb. Ja. Wild Raggers i Rättvik. Och Yankee Car Club i Borlänge. Ja. Sen finns det några till tror jag också. Små Coyote Cruisers i Luleå. Ja. Tack så mycket, pojkar.